Sen sa de. Nu ska vi se banan. Ja, men här kan vi få i alla fall en värdemätare. En rejäl värdemätare. Ja, exakt. Ja, men hon har gett sig den på. Är det klart två med detsamma här? Eller är det uppe hon? Det är direkt. Ja. Kom igen, Karo! Kom igen nu, Karo! Eller då. Ja. Det var bra. Jag har lite otur att jag snubblade där. Ja, nere i hörnet. Ja. Det var lite synd. Ja, det var det som... Det var det som var grejen. Kom igen, Karo! Kom igen, Karo! Det ser bra ut. Bra, Karo! Om fel tiden 20...